tidens lösenplan, sa ni. Därför har jag beslutat mig för att i arbetsbesparande syfte införa en rationaliseringsåtgärd beträffande högtidsfirandet. Från och med i år firar vi alla våra födelsedagar, inklusive påsk, jul och midsommar på ett och samma datum. Och här har vi era födelsedagspresenter. Ja! Lek! Glad påsk! Nu är det jul igen! Nu är det jul igen! Jul.